Hej, välkomna tillbaka till en ny video. Nu ska Albin och jag spela pingis. Kom och säg hej. Här är Albin och jag, nu ska vi spela. Var är bollen? Har du bollen på den sidan? Den är inte soffan, den är på golvet där. Klister! Såg du? Va? Klister här. Okej. Men var är bollen? Det är inte soffan. Nej, under soffan. Den är titta där. Titta vad som är under dig. Albin. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu måste jag mig här. Okej, nu kör vi. Kom igen. Då är vi pingis. Oj. Ni får kommentera vad ni tror vem som vinner matchen. Ja. Bäst av fem. Albin, varför ligger du på golvet? Albin ligger på golvet och rullar runt. Handboll. Handboll. Min jävla fungla. Här kommer Zlatan. Zlatan. Då kör vi. Oj, oj, oj. Det fick jag. Ett. Elva. Ett. Wow. Nej, du får inte vinna. 2-1. Yes, 2-2. Kör vi. Yes, 3-2. Jag leder. Nej, 3-3. Yes, 4-3. Jag börjar vinna här nu. Jag måste gå ur videon och hämta en boll. Jag kommer snart tillbaka. Underhåll dem. Här kommer Aldo. Nej, där. Underhåll. Va, va, va. Okej, nu kör vi. Nu är jag tillbaka. I videon igen. Kör vi. 4-4. Oj, oj, oj. Nu ser man som vinner. Nej, Albin vann. 5-5. Okej, nu kör vi bäst av 10. Det här. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Kom igen nu, nu kör vi. Ett noll till mig. Wow, snyggt. Yes, 2-0 till mig. Nej, det är ju det mål ju. Jaha, 2-1. Oh. 2-2. Hej, vad gör ni? Vi var här, jag vill vara själva. Åh, oh, men ni var ensamma. Oj, gör, har ni live? Har ni live? Ja. Förlåt för det där. Det ska inte hända igen. Jag lovar. Nu kör vi. Yes. 3-2 till mig. Oh. 3-3. Ja. Yeah. 4-3. 4-4. Det är lika nu i matchen. Nej! Den sen fick jag. 5-4. Du leder. Ja. Ni var själva, hon blev. Va? Ni var själva. Hej, Leiben!